Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag så ska vi öppna den här. Den kom hem till mig medan jag var på lite minisemester hemma i Småland. Och det här är alltså en bundle eller en surprise box ifrån Beauty Bay. Den här kostar 50 pund, alltså typ 625 spänn. Och jag älskar att öppna alla typer av boxar och snart är det adventskalenderperiod. Men Beauty Bay är också jättebra såna här små boxar. Och jag kikade på innehållet och bara, oops, I'm gonna need that. Så låt oss öppna den här. Det här är alltså Beauty Bay's Guest List Beauty Box. Och den öppnar vi. Och det här är alltså för sommar 2021. Så jag antar också då att de kommer komma med någon höst 2021. Det brukar liksom vara en per season. Så himla fin. Ni känner mig, jag skiter i det här. Vi bara hoppar rakt in. Super roligt med en liten box. Jag har inte öppnat några boxar på väldigt länge. Det kanske ni har märkt att jag har slutat öppna Look Fantastic och Glossybox och så. Det är inte för att jag inte tycker om konceptet, men ni tycker inte alltid om konceptet så himla mycket. Så jag har helt enkelt inte haft plats på de videorna på min kanal. Men jag vet att ni gillar unboxings och jag har ju ändå köpt den här. Så låt oss dyka in i den här jättelådan. Det första som är på toppen av den här är en 4 color blush palette ifrån BH Cosmetics. Och den här är så himla fin. Det är 4 stycken matta rouge. 2 stycken varmare, 2 stycken kallare, alltså typ mer, 2 stycken mer peachy och 2 stycken mer rosa. De är inplastade, men jag tänker, alltså, jag kanske ska göra en första intryck på de här. Vill ni ha en video där jag testar mycket av de här grejerna, så säg bara det där nere. Men alltså, kolla bara, den är så fin. Jag kan spontant säga att jag tror att den här passar en min hudton till en lite mörkare. Kanske att de här åt kanterna skulle synas relativt mycket på en mörk hudton. Men jag tror att de här skulle bli lite askiga, lite gråare. Men jättefin på mig och jag gillar generellt BH Cosmetics är en av mina favoritmärken egentligen. Det är också bara ett sånt där märke som ni inte har varit superpeppade på. Men jag skulle jättegärna göra mer BH Cosmetics content om ni är sugna. Så himla fina i alla fall. Det är det första. Sen så är det ifrån Beauty Bay's egna märke som också är ett jättebra märke. Jag älskar deras ögonskuggsformula. Highlighter, rouge, bronzer, supertrevliga. De har flera läppprodukter som jag tycker mycket om. De här läppglansen, de heter bara lipgloss tror jag i alla fall. Jag använder Ballet och Slippers mest. Eller Ballet och Slippers. Men jag antar att man säger Ballet. De använder jag jättemycket. Jag har dem som sagt här på mitt bord. Jag tycker jättemycket om dem. Men det här är i alla fall deras The First Priming Mist. Det är en Shine Controlling Mist dock står det. Och det såg inte jag när jag beställde den här. Det tror jag tyvärr inte riktigt är min grej. Det står bara att det är en... jag ska säga så här istället för att använda sprayen. Okej, luktar typ som vilken mist som helst. Luktar väldigt mycket som Urban Decay All Nighter. Men det är i alla fall en oljekontrollerande mist. Så den här får nog gå till någon annan. För att jag är ju inte oljig någonstans. Jag kanske ser lite oljig ut. Men det är inte olja, det är smink. Men jag är ju väldigt torr så att det är ingen idé. Superfint dock med en mist. Jag har inte testat några av Beauty Bay's mistar. Jag tror att de har fler. Så vi får se. Men jag älskar i alla fall Beauty Bay's produkter. Jag vet att det är några till här i, så vi får se. Det här var ju passande. I den här så är det från märket Cash Beauty, deras Rust Nude Lip Liner. Jag skulle öppna den här innan jag spelade in den här looken då, för att allting som jag har på ansiktet är just Cash Beauty. Det är deras Color Trap. Och den borde vara i talande stund uppe på min Instagram om ni vill se hur jag gjorde den här looken. Men allting jag har på ansiktet är deras, alltså jag har deras highlighter, blush och contour stick och så. Jag har skrivit en liten recension om dem. Men vad spännande, det här är alltså en lip liner från märket. Superfin, det ser ut som en nice brun. Spännande, det får vi nog göra något åt. Men som sagt, Cash är ju ett märke som är gjort av, jag kan aldrig uttala hennes namn och det uttalas inte så. Men jag kan skriva det här på bilden någonstans. Men hon heter Kle, nej man säger inte så. Hon är från Irland, eller Skottland. Nej, Irland måste det vara. Irland, Irland är det. Och man, jag kan inte, när hon säger namnet så allt jag hör är, jag kan inte, det går inte. Men jag älskar den i alla fall, jag har följt den i jättemånga år. Så jättekul med Cash Beauty. Oh, jag visste faktiskt inte att de fanns på Loss Beauty Bios. Och om någon undrar, jag vet att frågan kommer komma. Det är inga extra tullavgifter.
från Beauty Bay. Det är ju en brittisk sida. Det är inga extra avgifter, utan Beauty Bay står för de avgifterna. Eller de ska i alla fall göra det, och man kan överklaga om det blir tull. Men kul med en liner. Vi har något stort här på toppen också. Det är ju lite grann sedan jag beställde den här boxen, eftersom jag har varit på semester. Så jag har ärligt talat typ glömt vad som är i. Men jag ser på, jag vet redan att jag kommer tycka det här är kul. Jag älskar highlighters. Det här är Drama Queen. Åh, fits me perfectly. Det här är Drama Queen ifrån Kimchi Chick. Och om inte jag missminner mig, Albin, om du tittar på det här, förlåt att jag inte är mer, att jag inte har ett bättre minne, men jag tror att Kimchi är en drag queen, en känd sådan, och som har skapat det här märket. Låt oss komma in i den här. Och jag vet att Albin är min vän, och han är också drag queen, och han brukar säga det att det finns mycket från det här märket som är jättebra. Så det ska bli jättekul. Åh, vad fin. Åh, den här blåa. My lord, jag kan inte swatcha den här. Åh, förlåt, de andra, jag bara, ska nog inte ens öppna dem. Den här bara, I have to, oh jävlar. Damn, I have to try it. Nu har jag ju då produkt på mitt ansikte, givetvis. För att jag har den här Cash Beauty, jag har ett stick ifrån dem. Jag ska berätta, det är deras highlight stick i Angel Energy. Och jag har inte satt den. Så jag testar den här. Och den här, tror jag. Så det är liksom som på en kräm. Oj. Oh. Ni ska få se skillnaden på sidorna. Oh my lord. Oh my god, kolla skillnaden. Oh, okej, okay, den var jättefin. Jag ser inga, i alla fall inte från det här avståndet. För att jag har, jo, jag har en spegeln här. Oj, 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 jag ser inget glitter. Nemas glitter oss. Oj, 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 nu vet inte ens vad jag la. Kartongerna är helt till mig nu. Den här var så fin. Jag tror att den här lådan fortfarande finns att köpa för övrigt. Och då har jag länkat den med en reklamlänk under videon. Sedan har vi någonting ifrån Nude Sticks. Och det här är deras lip glaze. I färgen Nude 04. Åh. Den var så fin. Nej, jag testar bara. Åh. Jag hade lite läppglans på mig sen tidigare. Men gud vad fin färg. Okej, snälla, luktar lite mintigt, du vet, som det är när det är lite plumpande, men jag ser inget plump, eller jag känner inget plump. Ser du förresten? Oh, okej. Lip Glay is a moisturizing lip oil with a non-sticky shine, infused with peptider, hydrating shea, coconut, avocado butters in the perfect nude shades. Det här är inte någonstans nude på mig, det här är en mörkrosa på mig. Och jag älskar den ändå. This is fantastic. Okej, okay, superfin. Jag älskar läppglans. Okej, okay, jag kan säga att jag är så nöjd redan. Det här är, vad är detta då? Jag har ingen aning. Det ser ut som en pensel kanske. Jag känner inte ens igen loggan. Det här är en pensel. Det är som en liten blending brush eller en pencil brush. Men gud, jag känner inte igen märket ens. Vad kan detta vara ens? Ska jag ta fram den här, så det är en jättefin liten, vad heter det? En liten fin sån här pensel. Read more. Låt oss se om jag kan ta reda på vad det är då. Nej. I don't know. Jo. Ah! Nu vet jag varför jag inte känner igen det. Det här är made by Mitchell. Alltså ni vet, makeupartisten kanske Mitchell. Han är britt. Superduktig. Han har släppt ett eget märke som jag inte har testat något ifrån. Och det här är en liten blending brush. Den här är jag övertygad om att jag kommer att tycka om. För att hans märke har blivit otroligt hyllad. Otroligt fort. Gud vad roligt. Det här är så spännande, hörni. Ifrån Zozo. Susanne Jackson tror jag det är. Det är i alla fall Zozo. Så har vi fått ett par fransar. Och det är ett par sådana här wispy fransar med ett genomskinligt band. I stylen Alex. Ser ut som ett par långa Demi Wispies. Super, super fina. Och jag älskar ju fransar. Fransarna som jag på mig idag är som sagt från den här senaste kollektionen ifrån Cash Beauty. Så himla kul, det var kul.
Sedan har vi en mascara ifrån Inglot. Den här mascaran har jag testat. Det är deras False Lash Effect Mascara. Och jag vet redan att jag har, att jag tycker om den här. Den här är superbra. Sitter fint på. Den är nästan lite tubad. Alltså när man tar av den så faller den liksom bort i bitar. Men den smular inte under dagen. Hade jag inte haft jättemånga mascaror igång nu, så hade jag visat er hur den ser ut. Men den här är supertrevlig. Det vet jag som sagt. Jag har till och med, jag har haft den här i min makeup artist kit några gånger. Super nice. Vi har fått en Beauty Bay palette. Det här är Beauty Bay's nude. Jag tror inte att jag har några utav nude paletterna. Jag har Fiery som är den varma varianterna. Och så har jag alla de färgglada. Och sen alla som har något speciellt. Vet, Sunset Horizons, New Romantic och så. Inte det nya dock som de har släppt. För den släpptes efter att jag beställde den. Så hade jag beställt det också. Men det här är en nude. Oj vad nude. This is a brown palette. Det här är en helt brun palett med från den ljusaste, det blir mörkare brunt hela vägen till svart och så en grå för lite kallhet om man vill det, eller lite kyla i looken. Alltså jag säger bara det om just de här By Beauty Bay paletterna, de är topppunkt. Alltså det handlar inte så här, de är bra för att vara budget, ingenting, utan de här är bland de bästa på marknaden. Alltså verkligen, det här är en typ av palett som jag hade kunnat poppa i mitt makeup artist kit. Men jag sminkar inte så mycket andra människor just nu. Men vansinnigt fin. Och formulan på de här är verkligen out of this world. It is really, really good. I really like it. Så det var jättekul. Kul också att det är en som jag inte har. Eftersom jag har väldigt mycket paletter från Beauty Bay. Men jag vill verkligen köpa deras senaste färgglada. Den är typ grön, blå. Vill ni att jag gör en video på den, så se till så gör jag en video på den. Ja, ifrån MUA, alltså Makeup Academy, så har vi fått en liquid blush i färgen Watermelon som ser väldigt, väldigt, väldigt skrikig ut. Och det är säkert jättefint, men jag tror inte att det här är en färg som jag typiskt drar mig åt. Så jag tror jag skippar den för min egen del. Eftersom den är helt plomberad så kan jag inte kika på färgen ens. Den är säkert jättefin och jag älskar flytande blush. Men jag tror att jag skippar den för min egen användning. Kanske kan någon av er få dem snart. Ifrån märket Sample Beauty har vi fått deras Ultra Hold Brow Gel. Och den här har jag sett om. Den här är också verkligen en snackis. Det är, ser ut som ett så här, vad ska man säga, det ser ut som ett skollim. Och det ska tydligen vara, den här kommer jag behålla så den här kan jag öppna. Den är liksom vit och sen så ska man lägga i det, låta det torka och borsta upp det lite likt till exempel Brow Glueet som jag har idag. Med ifrån NYX. Jag ser att mina bryn har lagt sig lite för att jag har svettats lite. Men det är alltså en brow gel som får saker att verkligen sitta fast. Den måste vi testa. Gud, vi måste nästan göra en testa video. Nu fuskade jag med highlighterpaletten och glosset, men let's fuska some more. Ifrån Adit till Lip Gloss i Diamond Sugar ifrån Soda, tror jag. Lite oklart. Jag känner inte igen det här märket heller. Beauty Bay har väldigt, väldigt mycket märken. Och de tar in nya märken hela tiden. Så det är inte så konstigt. Oh, så sött. Oh my god. Jag vill veta vad det luktar. Jag måste testa alla de här grejerna. Superfint litet sött rosa läppglans. Det är Diamond Sugar i färgen om jag inte sa det. Och sist och absolut minst i lådan är det ifrån Nabla, som jag inte har testat någonting ifrån typ. Det här är deras Precision Liquid Waterproof Eyeliner i Serial Liner. Så det är alltså en full storlek eyeliner ifrån Nabla. Och Nabla är ju mina två vänner Ida och Malin, Spindelsven och Molkan på Instagram om ni vet. De älskar Nabla. Den här måste vi också testa. Jag har ju blivit kär i eyeliner igen. En period hade jag, måste jag göra en eyeliner. Nu är jag, låt oss lägga till en jävla eyeliner, som idag. Oh my god, alltså jag tycker verkligen för 625 kronor, det är ingen frakt och så på det. Sjukt bra grej. Alltså, jag tycker att det är en jättevärd box. Och som sagt, nu när jag spelar in det här, och det borde inte vara för många dagar innan ni ser den här videon, så finns den kvar. Så jag hoppas att ni kan köpa den om ni är sugna. Highlighterpaletten är så himla fin på min hud. Inget glitter, bara super mycket glow. Och super rolig blandning av både flytande och puderprodukter och ögon och ansikte och läppar. Very excited. Så jag är jätteglad att jag köpte den här lådan. Jag hoppas att ni också tyckte att det var en liten rolig låda. Tack för att ni är här, glöm inte bort att prenumerera om ni inte redan gör det. Hejdå.